Det känns väldigt bra att det universella arbetslivet stämmer så väl överens med FNs globala mål, Agenda 2030. Några av målen kan vi också se tydliga kopplingar till när det gäller UVA. Och det här tänker Daniel berätta lite nu om. Hur mycket mer försprång vill du ha på din resa för ett mer hållbart samhälle och ett mer hållbart företag? Genom universell utformning av arbetsplatser så får du det här försprånget. Framför allt kopplat till fyra mål utifrån Agenda 2030. Det är mål nummer 3, god hälsa och välbefinnande. Det är mål nummer 5, jämställdhet. Det är mål nummer 8, anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. Och det är mål nummer 10, minskad ojämlikhet. För ditt företag och din arbetsplats är del av någonting större. Genom att dra den röda tråden från det egna företaget, den egna organisationen, till de globala initiativen så bygger ni konkurrenskraft. Ni får en fördel och ni riggar er organisation för att ligga lite i framkant för att kunna nå de här målen före de andra. Ett arbetsliv som funkar för alla. Det bidrar till att vi lyckas nå våra mål, våra gemensamma mål, de globala men också för verksamheten. Det är bra och det gynnar samhället, det gynnar individen och det gynnar organisationen. Eller hur, Lena? Egentligen är det ju inte så komplicerat. Vem skulle inte vilja jobba på den här arbetsplatsen? Den universella arbetsplatsen. Som ju präglas av väldigt mycket människokunskap och människovänlighet. Där vi vet att alla får plats. Och det är precis det som är UVA. Vi kan inte bygga ett arbetsliv som utgår ifrån att de flesta människor är precis som toppen i en normalfördelningskurva. Utan vi måste också se till att vi verkligen bygger arbetslivet utifrån svansarna på den här kurvan. Det är då vi får det universella arbetslivet. Och precis som Daniel sa så vet vi, det som funkar för dem som är ytterst i den här normalfördelningskurvan på olika vis, funkar också bättre för alla andra. Det har vi många exempel på. En bruksanvisning som är lätt att förstå, den älskar alla. Och för att lyckas med det här så måste vi börja med att öppna våra egna tankar. Öppna vårt eget mindset och inte alltid tro på det vi tänker. För tanken, den valda sanningen och fördomarna sätter oftast fällben på oss själva. Och med de orden så vill vi hälsa dig varmt välkommen till att redan nu hänga på och gå in på uva.se för att anmäla dig till våra grundutbildningar. Varmt välkommen!